Axel, det har ju varit lite rubriker och sånt idag. Vill du förklara vad som hände igår på matchen? Ja, vi hade ju en match på Studenterna mot IK Sirius. Vi hade en samling här på Bern Arena där vi hade matchen en gång. I samband med matchen en gången så fyllde alla i de här dokumenten som ska fyllas i, som vi har gjort nu inför alla allsvenska matcher. När vi såg på dem, som alltid, att inga spelare fyllde i någonting, att de påvisade någon form av symptom, så efter matchen och gången så satte vi oss samtliga i truppen i bussen på väg mot Uppsala. Vi stannade åt tillsammans här i Örebro och sen så anlände vi till arenan ungefär en halvtimme innan match. När vi kommer till arenan så är det egentligen inga större konstigheter. Sen så, precis innan vi ska gå ut till uppvärmningen, så är det en spelare som informerar om att han känner sig lite dålig. I samband med uppvärmningen så är det flera spelare som också informerar vårt medicinska team om att de inte mår riktigt bra. De känner sig konstiga på något sätt. När vi kommer in efter uppvärmningen så är det också någon eller några spelare som spyr, några får sura uppstötningar. Då har vi en dialog där vårt medicinska team gör bedömningen att det handlar om någon form av matförgiftning utifrån symptomen och också utifrån händelseförloppet. Sen så spelar vi matchen, matchen avslutas och ja, någonstans tyvärr med en 1-2 förlust för oss. Just nu så är det många som anklagar ÖSK för mörkläggning. Vad har du att säga om det? Jag tror att när det handlar om dels så var ju jag den som presenterade på presskonferensen, för jag kände att det var någonting som efter matchen på presskonferensen så är mitt jobb att ge en bild dels av matchen eller om något annat som har stuckit ut. Och då hade det varit konstigt om man försökte mörka och dels gå ut med det så. Det andra handlar ju om att det vi har brustit lite grann om nu när vi har tittat tillbaka på händelseförloppet och tittat tillbaka på gårdagen är att när vi gör den bedömningen med den kompetensen som vi gör att det är en matförgiftning, så för att säkerställa det så borde vi ha i den korta perioden som är innan matchen informerat matchläkaren på plats så att han kunde ha bekräftat det som vi utgick från att det var. Sirius läkare har gått ut i tidningen och sagt att man inte hade släppt in laget på arenan om de hade visat symptom, men spelarna hade inte då symptom när ni kom till arenan. Nej, det stämmer. Vi fick informationen då att ungefär 45 minuter, 50 minuter innan matchstart att det var en spelare som kändes dålig och sen så gick det rätt snabbt när nästan kommer. Så att vi hade ingen information om att någon mådde dålig på resan dit. Så när vi anlände till arenan så var det ingen som hade meddelat oss att de mådde dåligt. Tänkte man någon gång i teamet att det kunde vara corona? Det var ingenting som vi lyfte där och då, utan vi var så fokuserade som möjligt på att dels försöka få en så klar bild över hur spelarna mådde och sen så ganska snabbt så landade det in i att vi dels hade de förberedda laget under den här intensiva perioden men också att det var matförgiftning. Och hur mår spelarna idag? Det är ju 5-6 stycken som inte mådde bra igår. Nej, men på bussen på vägen hem så var det de som hade haft och mått lite sämre, började sakta men säkert må bättre, de var trötta och sen så var jag i kontakt med samtliga spelare idag och alla mår bra. Ingen som förutom den normala tröttheten då mår dåligt idag. Kommer spelarna att coronatestas idag? Vi har haft en dialog med våran läkare såklart och utifrån symptomen som de har påvisat idag så är bedömningen att de inte behöver testas utan att det handlar om en matförgiftning utifrån händelseförloppet. Andra saker som sägs på sociala medier och sånt där, att folk tycker att vi har visat dåligt omdöme, varit oansvariga i att vi inte har följt protokollet. Vad säger du om det utifrån hur ÖSK jobbar? Nej, men vi har jobbat stenhårt precis som alla andra klubbar för att följa det här protokollet. Och egentligen den bristen som jag ser som vi gjorde igår var att under den korta perioden så borde vi ha informerat lagläkaren på plats om vad vi gjorde för bedömning av, eller vårt medicinska team gjorde för bedömning av hur spelarna mådde.
det där som vi borde ha gjort lite annorlunda. Men när vi begav oss härifrån så var alla formulär ifyllda. Och vi har också kontrollerat dem såklart en extra gång. Vi var väldigt säkra på när vi åkte att det inte var några problem. Och även när vi kom till arenan säkert så var det inga problem. Så att vi har brustit i våra rutiner som är nya. Och det är också något unikt som inte jag varit med om, att så många spelare på så kort tid i så tätt in på match har haft de här symptomen. Så att, men självklart så behöver vi titta oss i spegeln och se vad vi kan gjort annorlunda. Men, ja. Hur går klubben vidare nu? Vad har man lärt sig av den här situationen? Nej, men jag tror i det här specifika fallet så tror jag att det handlar mycket om vår interna kommunikation. Hur vi förmedlar saker vidare. Och så får vi helt enkelt, vi får lära av det som har varit. Och så får vi fortsätta och jobba stenhårt utifrån de här protokollen.